Vi har fått vår beskärda välfärd, men vi är likväl miserabla. Upplysningen, idén om att alla kommer bli rika, lyckliga och jämställda, har resulterat i ett enda stort helvete där alla är olyckliga. Där ingen längre ens dör med värdighet, utan går bort på löpande band i en kyrkoprocess och får en dödsannons i tidningen bredvid en reklamannons som viktnedgång. Allt är så enormt skiktat. På Aftonbladet ser man uppslag om mordbränder och bilkrascher, bredvid uppslag om Zlatan, kronprinsessans dotter och klickmonstern, senaste nakenfocken. Vi kan inte göra annat än trubbas av inför översvämningen av information. Med för mycket tidningsbläck i ögonen blir vi slutligen svartsynta. Vi måste ständigt vara på vakt, ständigt skilja mellan det viktiga och tramsiga. Det som kräver ens djupaste empati och det som inte ens bryr oss om. TV, tidningen och Twitter överflödar vår kapacitet att samla information. Vi tvingas bli toleranta. Vi tvingas lära oss uthärda att ständigt bombarderas. Men allt är förgäves på grund av all idioti. Essensen späs ut med andra rättsgård, som vatten eller urin. Vi kan inte annat än drunkna i ordfloden. Vissa författare, skriver Wolf, skrev som lojt masturberande apor i överhettade burar. De skriver som de tappat smaken för riktiga smaker i grytan. Och måste ösa på med salt och grisfett för att det ska smaka. Våldtagna och mördade kvinnor hit och dit. Bara på så sätt kunde läsarens intresse hållas vid liv. Istället får vi det mest brutala slängt i ansiktet. För varje människa vill överrösta varandra. I vår hypernarcissistiska Facebook-era måste vi synas. Till och med skolskjutningar presenteras som att vi har fått en ny kung på tronen. Ett monster som dödade ännu fler barn än det förra. Wow! Och på något sätt måste vi lära oss att leva med det. För att inte bryta samman. Vi måste på något sätt acceptera det perversa livet. Ett liv bland monster. Men det gör oss något så fruktansvärt nedslagna, avslagna och cyniska. Vem orkar lyssna på allt? Och vad spelar det för roll att lyssna? När det ändå är samma nyheter som återkommer. Bara lite fler dödsoffer. Bara lite slampigare kändisar. All vår strävan och all vår kunskap har inte ta oss någon vart. Varför ens försöka? Varför inte bara sucka åt hela världen och resignera? Visst, det finns ännu en kamp, skriver Wolf. Men människor verkar numera föra den mot livet självt. Alla uppgörelser måste man göra själv av den enkla anledningen. Att man själv är den enda som har intresse av att göra det. Samtidigt frontas man det ena vapnet efter det andra. Man blir egentligen inte starkare än man var när man föddes. Och hade ett helt regiment av föräldrar och morföräldrar som skyddade en. Och till slut står man naken på ett fält med bara händerna som vapen. Medan krigsmaskineriet bullrar runt omkring en. Detta är livet som presenteras av Lena Wolf och David Kronberg. En mörk, kall och ensam resa som tar oss allt längre ner i helvetet. Där till och med Eriks kista slutligen blir skändad. Ingenting är helt längre. Vi sitter med ledan, skriver Wolf, som en boja runt fristen. En död fikt som drar oss mot havets botten. Världen är inget man kan vända sig mot. Man måste vända sig från den.